Det ser ut att bli en tidig vinter. Rönnbären är redan mogna. Och isen har börjat lägga sig nere vid bryggan. Det är dåliga tecken, mor. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes dröjer. Jag ser att Elof borta i granngården har börjat elda i spisen. Jag tror inte han har ved så det räcker över vintern. Där ser jag ett fågelsträck dra mot söder. Jo, jag såg igår hur tranorna flyttade från sjön. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes röje. Minns du mor när vi flyttade hit? Det var på hösten för 50 år sedan. Träden stod i brandröda färger och luften var fylld av skog. Och jorden har under alla år fött oss. Men nu är det förändringens tid. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes dröjer. Där ser jag någon komma springande över berget. Han genar över åkern bort mot Elof i granngården. Det är Hannes mor. Jag ser att det är Hannes. Nu kommer Elof utspringande på gården. Hannes skriker och pekar ner mot byn. Det är väl inte så. Nu ser jag Hannes på väg hit. Han springer över åkern. Leran skvätter runt hans nakna fötter. Han hoppar över grinden och rusar över gårdsplanen. Och... Far, far, det är danskar i affären. Det är danskar i affären. Det är danskar i affären. Det är dags att ge sig av, min son. Packa din väska medan tid finnes. Mor och jag stannar här. Vi lämnar inte gården. Vi är för gamla för att ge oss av. Adjö, min son. Glöm aldrig mor och far. Du är vårt kött och blod. Nu har helvetet kommit till byn.